Ja, då hälsar jag välkommen till en uppdatering av S&P 500. Det är efter då fredagen här, den 9 december då, som vi tittar på den här grafen. Den här gången har jag tagit eller valt en ren graf. Kan gå över till den andra med alla datum på. Men det intressanta är ju den här toppen, 4 januari i år då, där vi hade toppen, och sedan så har vi ju den här utplanande 200 dagars glidande medeltalskurvan och 100 i den här blåa. Den blåa MA100 håller på att plana ut. Den utgjorde motstånd här i höstas och nu stöd så här långt. Och 200 dagars utgör ju självklart också motstånd, och det är svårt, oftast svårt ska jag säga, det är inte alltid så, men oftast är det svårt att bryta den där. Nu är det överreaktion eller hur man nu ska kalla det. Och sen tillbaka igen, och det här indikerar ju nu då att vi kan få, eller rättare sagt omvänt, får vi ett genombrott neråt utav MA100 så är det ju självklart en negativ signal. Men det mesta pekar ju då på att det handlar om en toppformation. Och den här toppformationen kan i bästa fall nå upp här emot de här nivåerna 4,2 och kanske lite högre också. Och då är vi fortfarande kvar i december månad. Så att den här toppformationen som jag förväntar mig, förutsatt att ingenting extremt händer i positiv bemärkelse, då gör att jag räknar med att de här, det är 4,2, 4,3, och den här toppen då från i somras i augusti här då utgör ju då också ett horisontellt motstånd. Vi brukar ju alltid titta på stokastikindikatorn, och då gör vi det igen, och den visar ju på detta värde fallande, och det gör att vi kan förvänta oss fortsatt nedgång här. Och det intressanta det är ju att de här två, den där toppen står ju mot en, jag ser inte exakt, men det borde vara den där toppen, och så får vi en högre topp och en lägre topp. Alltså de kurvorna divergerar. Stokastik divergerar med kursgrafen, vilket är då på dagsbasis en negativ signal. Och det är ingen dramatik i det, utan det betyder bara att här ligger en paus i närområdet. Ibland blir det en tredje lägre topp eller andra lägre topp, alltså tre toppar där och tre toppar här. Så att det är väl det man måste vara medveten om när man får första divergensen här, att det kan komma ett skjut uppåt eller en rörelse uppåt då, som lyfter det hela. Ja, och det gör att jag räknar med att vi får om vi nu får ett genombrott, så får vi en motreaktion uppåt här senare under december och in mot årsskiftet här. För sen ligger lite tråkigheter en bit in i januari. Det kommer ju inte omgående som det ser ut, men det ligger en hel del och väntar där borta. Och hur kan jag säga det? Jo, det är utifrån att det är cykliska mönstret tyder och pekar på det. Det vi ser här, det är ju då veckostokastik, och veckosignalerna är fortfarande positiva, och det är ju därför jag ty tycker och tror att det här bör kunna komma tillbaka i en sväng uppåt. Och månadsgrafen ska vi ta och titta på för att komplettera alltihopa, och det här har ju då brutit uppåt. Så visst, det här är i grund och botten på medellång sikt positivt, på lång sikt positivt, på kort sikt fallande då. Så att det är det vi ska brottas med. Och så vet vi ju att Federal Reserve har sin räntemöte då. Jag kommer inte ihåg om det var 13 eller 14, men det är onsdag i varje fall då. Det måste ju bli den 14 då i nästa vecka, så att det kommer att vara lite osäkerhet och turbulens då innan de meddelar om det blir 50 räntepunkter eller om det marknaden är rädd för att det ska bli 75 räntepunkter. Vi får se vilket det blir, och det är ju inte enbart räntehöjningen som är viktig, utan det är ju dessutom är vad Jeremy Powell säger i sina kommentarer här också då. Och det här är ju då den bild som vi har sedan mars 2020. Och det är den här rörelsen uppåt då som vi fick vara med om efter pandemi. Eller ja, coronadroppen där borta. Och
Är det då så att indikationerna då fullbordas så som det ser ut här under första kvartalet 2023? Ja, då bör vi kunna hitta S&P 500 ner mot de här nivåerna, 3 och 2 då, 32,50 noga räknat. Men jag brukar alltid vara försiktig med att peka ut negativa rörelser då jag gärna vill se de negativa signalerna först. Just nu positivt, och det är ju det vi tittar på. Så att med det då så var det allt jag ville förmedla den här gången, och jag tänker då uppdatera under helgen också då på OMX-index var det ordet jag letade efter, och ytterligare något index tror jag ska ta plus enskilda aktier. Så att håll ögonen öppna, så kommer det flera uppdateringar under helgen som sagt. Tack ska ni ha för den här gången. Gilla-knappen vet ni att det uppskattas om ni trycker på den.